Lektion 1. Livsmedelsäventyr. Nej, inte än. Jag måste köpa lite matvaror. Jaha, verkligen. Jag kan vara med om du vill. Det låter jättebra. Ju fler, desto roligare. Vad planerar du att köpa? Jag behöver lite färska grönsaker och frukter. Hur är det med dig? Jag har slut på snacks och skulle behöva lite hälsosamma alternativ. Snacks är ett måste. Föredrar du sött eller salt? Jag gillar båda, men jag lutar mer åt det salta. Salta snacks är utsökta. Jag är ofta sugen på chips eller nötter. Chips kan vara beroendeframkallande. Har du provat några nya smaker nyligen? Ja. Jag upptäckte kryddiga jalapeno-chips. De är fantastiska. Det låter ljuvligt. De där måste jag prova. Låt oss gå till snacksavdelningen först då. Bra idé. Jag kan redan föreställa mig de goda alternativen. Har du ett favoritmärke av snacks? Jag älskar verkligen allt från lokala hantverksmärken. De har ofta unika smaker. Vad mer behöver du? Jag borde också ta lite yoghurt och granola till frukost. Yoghurt och granola är en fantastisk kombination. Det gör det. Det är en snabb och hälsosam måltid. Vilken sorts yoghurt föredrar du? Jag gillar grekisk yoghurt. Den är fyllig och krämig. Grekisk yoghurt är jättegod. Jag brukar välja den med fruktsmak. De är också goda. Ska vi kolla mejeriavdelningen härnäst? Ja. Jag behöver också få i mig lite mjölk. Perfekt. Jag ska köpa lite ost medan vi är där. Ost är ett måste. Vilken sort gillar du bäst? Jag älskar skarp cheddar. Den ger god smak till rätter. Skarp cheddarost är fantastisk. Den är perfekt till smörgåsar. Precis. På tal om smörgåsar, har du några lunchplaner? Inte än. Kanske borde jag göra en smörgås med alla dessa ingredienser. Det låter som en läcker plan. Nu ska vi handla klart så att vi kan börja laga mat. Ja. Ju för vi handlar, desto för kan vi äta. Här är ett lyckat mataffärsäventyr. Lektion 2. Att omfamna lokal kultur. Jag är väldigt exalterad över vår resa. Att få kontakt med lokalbefolkningen kommer att bli en höjdpunkt. Absolut. Att umgås med lokalbefolkningen berikar reseupplevelsen. Ja. Att lära sig om deras historia ger sammanhang till de platser vi besöker. Jag håller med. Historien ger liv åt de landmärken vi ser. Vilka strategier tycker du att vi borde använda för att få kontakt med lokalbefolkningen? Jag tror att det är ett bra sätt att inleda samtal på lokala kaféer. Det låter perfekt. Människor är ofta mer öppna i avslappnade miljöer. Precis.
Dessutom kan vi be om rekommendationer på gömda pärlor. Ja. Lokalbefolkningen känner sitt område bäst. Vad mer kan vi göra? Att delta i lokala evenemang eller festivaler vore fantastiskt. Det är en fantastisk idé. Festivaler visar upp lokala traditioner och kultur. Och de erbjuder en chans att träffa människor i en livlig atmosfär. Jag är också sugen på att prova traditionell mat. Mat är ett utmärkt sätt att uppleva kultur. Har du någonsin tagit en matlagningskurs när du rest? Det har jag. Det var ett roligt sätt att lära sig och knyta an till lokalbefolkningen. Det låter jättekul. Jag skulle gärna gå en sådan kurs. Det är en minnesvärd upplevelse och du får njuta av dina skapelser. Vad sägs om att lära sig några grundläggande fraser på det lokala språket? Det är en smart strategi. Det visar respekt och öppnar dörrar. Dessutom uppskattar lokalbefolkningen ofta ansträngningen, även om man gör misstag. Precis. Det skapar en koppling och gör interaktioner mer genuina. Jag är ivrig att fördjupa mig i kulturen. Jag med. Det kommer att göra vår resa oförglömlig. Låt oss göra en lista över aktiviteter som främjar lokalt engagemang. Det är en jättebra plan. Vi kan skapa en resplan som inkluderar allt. Här är väntan på ett äventyr fyllt med lokala kontakter och rik historia. Lektion 3. Kamperna 1813. Desperata tider sannoliken. Våren 1813 verkade hela provinsen vara på väg att falla samman. Ja, jag har läst om den perioden. Vilka var de största utmaningarna de mötte? Provinsen drabbades av matbrist och politisk oro. Det måste ha skapat en spänd stämning bland människorna som bodde där. Absolut. Många hade svårt att hitta det allra nödvändigaste. Jag kan inte föreställa mig att leva i sådan osäkerhet. Hur reagerade ledarna? De försökte samla stöd och skapa planer för stabilitet. Hade de planerna någon omedelbar effekt? Inledningsvis blev det få resultat, och folk blev allt mer frustrerade. Det är förståeligt. Desperation kan leda till drastiska handlingar. Ja, verkligen. Många samhällen gick samman för att stödja varandra. Det är ju en ljusglimt. Enhet kan vara en kraftfull kraft. Ja. Vänliga handlingar uppstod, även under svåra tider. Det är anmärkningsvärt hur motgångar kan föra människor närmare varandra. Precis. Det visar den mänskliga andens motståndskraft. Hur löste sig den här situationen till slut? Gradvis införde ledarna mer effektiv politik. Det måste ha tagit tid och ansträngning. Det gjorde det. Men så småningom började provinsen stabiliseras. Det är inspirerande att se hur hopp kan råda även i svåra situationer. Ja. Händelserna 1813 påminner oss om vikten av gemenskap.
Absolut. Människor som arbetar tillsammans kan övervinna stora utmaningar. Låt oss inte glömma de lärdomar vi drog under den tiden. Ja, historien lär oss värdefulla lärdomar om motståndskraft och enighet. Här gäller det att lära av det förflutna och bygga en bättre framtid. Lektion 4. Oförutsägbarhetens skönhet. Jag träffade en främling igår och vi hade ett intressant samtal. Verkligen. Det låter spännande. Vad diskuterade ni? Vi pratade om livets erfarenheter och våra drömmar för framtiden. Är det inte fantastiskt hur oförutsägbara möten kan leda till meningsfulla diskussioner? Absolut. Jag hade ingen aning om att den här personen skulle vara så engagerande. Det är fascinerande hur ett enkelt möte kan skapa sådana kontakter. Ja. Jag lärde mig så mycket från den här främlingens perspektiv. Vad var det mest överraskande du upptäckte? De delade med sig av sina resor till olika länder. Det låter spännande. Att resa vidgar ofta ens vyer. Ja, verkligen. De hade fascinerande berättelser om de kulturer de mötte. Jag skulle gärna vilja höra mer om de berättelserna. En berättelse handlade om en festival i Indien som firar färger. Åh, Holi-festivalen. Det låter livfullt och glädjefyllt. Ja. Sättet de beskrev det på fick mig att vilja uppleva det själv. Det är det fina med historieberättande, det kan inspirera till reslust. Precis. Jag hade aldrig förväntat mig att ett slumpmässigt samtal skulle leda till sådan inspiration. Det visar hur öppna vi borde vara för nya upplevelser och människor. Jag håller helt med. Varje person har en unik historia att dela med sig av. Och de berättelserna kan lära oss värdefulla lärdomar. Ja. Jag känner mig mer uppmuntrad att närma mig främlingar nu. Det borde du. Man vet aldrig vad man kan lära sig. Jag är nyfiken på vilka historier andra kan berätta. Det gör livet mer intressant när man accepterar det oväntade. Absolut. Vi hoppas på fler spontana samtal i framtiden. Ja. Låt oss fortsätta söka efter nya kontakter och berättelser. Tillsammans kan vi göra våra liv rikare genom dessa upplevelser. Lektion 5. Strategier för framgång. Jag kommer att arbeta med att förbättra våra strategier för projektet. Det låter jättebra. Vilka områden tycker du behöver mest uppmärksamhet? Jag tror att våra kommunikationsstrategier skulle kunna förbättras lite. Jag håller med. Tydlig kommunikation är avgörande för lagarbete. Ja, jag tror att regelbundna incheckningar skulle hjälpa till att hålla alla på rätt spår. Det är en utmärkt idé. Hur ofta föreslår du att vi checkar in? Kanske en gång i veckan. Det gör att vi kan åtgärda eventuella problem tidigt. Jag gillar den frekvensen. Den balanserar konsekvens och flexibilitet.
Vi skulle också kunna använda samarbetsverktyg för att effektivisera våra insatser. Verktyg som delade dokument eller projektledningsprogram. Precis. De kan hjälpa alla att hålla sig uppdaterade. Jag har använt en del verktyg tidigare och de kan vara ganska effektiva. Hur är det med brainstorming-sessioner? Borde vi schemalägga dem? Ja. De främjar kreativitet och uppmuntrar teamdeltagande. Toppen. Jag ska planera in ett pass till nästa vecka. Perfekt. Jag är spänd på att se vilka idéer vi genererar. Låt oss också uppmuntra teammedlemmarna att dela sin feedback öppet. Det är avgörande. Öppen dialog leder till bättre lösningar. Jag håller med. Allas input är värdefull i den här processen. Tycker du att vi borde sätta upp några specifika mål för projektet? Definitivt. Tydliga mål kommer att hålla oss fokuserade och motiverade. Vad sägs om att vi beskriver våra mål under vår första incheckning? Det vore en produktiv början. Jag ska förbereda en agenda. Fantastiskt. Låt oss få det att hända och gå framåt tillsammans. Ja. Jag ser fram emot att se våra strategier i praktiken. Tillsammans kan vi skapa något betydelsefullt och framgångsrikt. Här gäller det att samarbeta och nå våra mål. Lektion 6. Helgplaner. Så, vad är dina planer för helgen? Jag har inte bestämt mig än. Jag funderar på att ta igen lite sömn. Det låter frestande. En god vila kan vara ganska föryngrande. Ja. Jag har känt mig lite trött på sistone. Hur är det med dig? Jag funderar på att gå ut på en vandring, men jag skulle också behöva lite extra sömn. Vandring låter uppfriskande. Har du upptäckt några nya stigar? Jag hittade en vacker stig nära sjön. Utsikten är hisnande. Det låter ju underbart. Naturen har ett sätt att ge oss energi. Det gör det verkligen. Men jag gillar också tanken på att slappa hemma. Det är inget fel med en lat helg. Ibland är det nödvändigt. Precis. En bra bok och en mysig filt kan vara så inbjudande. Vilken bok läser du just nu? Jag läser en deckarroman. Den håller mig på helspänn. Mysterier är spännande. Jag älskar när handlingens vändningar överraskar mig. Ja. Jag tycker om att försöka lösa mysteriet innan den stora avslöjandet. Det gör läsning till en interaktiv upplevelse. På tal om interaktion, skulle du vilja följa med mig på vandringen? Jag skulle gärna vilja. Frisk luft och motion låter som en fantastisk kombination. Perfekt. Vi kan prata och njuta av landskapet tillsammans. Och jag kan fortfarande lyckas ta igen sömn senare. Ja. Ett litet äventyr följt av vila låter som en perfekt helg. Jag är exalterad. Låt oss planera att åka tidigt i morgon bitti.
Håller med. Morgonljuset får allt att se magiskt ut. Jag kan knappt vänta på att uppleva naturens skönhet med dig. Nu väntar en helg fylld med äventyr och avkoppling. Lektion 7. Hantera uppgifter. Jag har för många uppgifter och inte tillräckligt med tid för att slutföra dem. Jag förstår den känslan. Det kan vara ganska överväldigande, eller hur? Absolut. Jag vet inte var jag ska börja. Har du funderat på att prioritera uppgifter baserat på deadlines? Det låter som en bra strategi. Hur ska jag gå tillväga? Först, lista alla dina uppgifter och deras inlämningsdatum. Det låter rimligt. Jag kan se vilka som ska levereras snarast. Ja. Då kan du ta itu med de mest brådskande uppgifterna först. Vad händer om jag har uppdrag som är lika brådskande? I så fall, beakta komplexiteten hos varje uppgift. Så, jag borde börja med de enklare för att bygga momentum. Precis. Att slutföra mindre uppgifter kan öka ditt självförtroende. Och då kan jag fokusera på de mer utmanande uppgifterna. Precis. Att dela upp dem i mindre steg gör dem hanterbara. Jag gillar det tillvägagångssättet. Det känns redan mindre skrämmande. Sätter du också fasta tider för studier varje dag? Jag brukar inte göra det, men jag borde börja göra det. Att schemalägga studietillfällen kan hjälpa dig att hålla dig organiserad och fokuserad. Det är en jättebra idé. Jag ska skapa ett studieschema. Perfekt. Kom bara ihåg att inkludera pauser för att ladda batterierna. Ja. Jag glömmer ofta att ta pauser och känner mig helt slut. Pauser är viktiga. De kan förbättra din totala produktivitet. Jag uppskattar dina råd. Det hjälper mig att känna mig mer i kontroll. Det gläder mig att höra. Vi behöver alla lite stöd ibland. Skulle ni vilja studera tillsammans någon gång? Det låter fantastiskt. Vi kan motivera varandra. Ja. Låt oss klara av dessa uppdrag tillsammans. Här är för effektiv tidshantering och framgångsrika studier. Skål för det. Låt oss få ut det mesta av vår tid. Lektion 8. Arbetskultur och valmöjligheter. Jag lärde mig nyligen att människor i individualistiska samhällen ofta är mer villiga att säga upp sig från sina jobb för nya möjligheter. Det är en intressant observation. Vad tror du driver den viljan? Jag tror att det här rör från ett starkt fokus på personlig prestation och självförverkligande. Det är logiskt. Individer prioriterar ofta sina egna mål framför anställningstrygghet. Precis. Däremot kanske de som lever i kollektivistiska samhällen värdesätter stabilitet mer. Ja. De prioriterar ofta gruppens behov framför personliga önskningar. Det väcker frågan om hur kulturella värderingar formar våra karriärbeslut. Absolut. Det kan påverka allt från arbetstillfredsställelse till karriärbyten.
Har du någonsin upplevt den här typen av kulturskillnad? Ja, det har jag. När jag reste utomlands lade jag märke till andra attityder till arbete. Vad stack ut dig mest? På vissa platser verkade folk mindre benägna att lämna sina jobb, även om de var missnöjda. Det är en helt annan mentalitet än här. Det är det. Folk säger ofta det finns gott om fisk i havet när de söker nya jobb. Det uttrycket fångar perfekt individualismens tankesätt. Ja, visst. Tycker du att detta har några nackdelar? Ja. Att ständigt byta jobb kan leda till instabilitet i ens karriär. Det kan det. Och det kan hindra utvecklingen av djupa professionella relationer. Det är en giltig poäng. Starka nätverk är avgörande inom alla områden. Så kanske en balans mellan individualism och kollektivism är idealisk. Jag håller med. Båda perspektiven ger värdefulla insikter till arbetsplatsen. Det skulle vara fascinerande att se hur företag anpassar sig till dessa kulturella skillnader. Ja. Organisationer kan skapa inkluderande miljöer som respekterar olika värderingar. Precis. Detta skulle kunna leda till en mer harmonisk och produktiv arbetsplats. Här gäller det att omfamna mångfald i arbetskulturen. Lektion 9. Livsmedelsäventyret. Jag är glad att vi kom till den här mataffären. Jag hittade nästan allt jag behövde. Det var kul att höra. Vilka varor letade du efter? Jag behövde ingredienser till middagen. Men de hade slut på min favoritpasta. Åh nej. Det är alltid frustrerande när en viktig ingrediens saknas. Ja. Jag hade verkligen bestämt mig för en utsökt spagettirätt. Vad ska du göra istället? Kommer du att välja en annan pasta? Ja, kanske. Men jag kan också prova att göra en wok istället. Det låter som ett bra alternativ. Vilka grönsaker har du i åtanke? Jag tänkte på paprika, broccoli och morötter. Det är utmärkta val. De ger fin färg och smak. Precis. Men jag önskar ändå att jag hade kunnat hitta min pasta. Ibland leder en ändring i planerna till trevliga överraskningar. Du har rätt. Jag ska hålla ett öppet sinne när det gäller middagen. På tal om överraskningar, såg du några intressanta produkter i butiken? Ja. Jag lade märke till en avdelning för internationella snacks. Det såg spännande ut. Jag älskar att prova snacks från olika länder. Valde du några? Jag köpte några starka chips från Mexiko. Jag är exalterad över att prova dem. Det låter äventyrligt. Jag kan inte vänta med att höra hur de smakar. Jag meddelar dig om de är så kryddiga som de påstår. Snälla gör det. Jag tycker om utmaningar när det gäller kryddstark mat. Kanske kan vi ha en smakprovning senare. Det är en fantastisk idé. Låt oss göra det till en rolig kväll. Nu längtar jag efter middagen,
även utan pasta. Det kommer att bli ett äventyr i köket. Här väntar oväntade upptäckter och utsökta måltider. Lektion 10. Utforska lokala butiker. Jag letar efter något speciellt till helgens evenemang. Du kanske kan prova att besöka några lokala butiker. De kanske har fler alternativ. Det är en jättebra idé. Jag förbiser ofta charmen med lokala butiker. Ja. De har ofta unika föremål som du inte hittar någon annanstans. Har du några lokala favoritbutiker i åtanke? Det finns en mysig butik längre ner på gatan som säljer handgjorda varor. Handgjorda föremål är alltid speciella. Jag uppskattar hantverket som används. Precis. Dessutom stödjer lokal shopping småföretag. Det är en viktig poäng. Jag vill bidra till samhället. Du kommer att bli förvånad över vad du kan hitta där. Jag är nyfiken. Vilka typer av saker brukar de ha? De har ofta kläder, smycken och hantverksmässig heminredning. Det låter perfekt. Jag skulle behöva lite dekorationer till mitt hem. Du kanske hittar något som passar din stil perfekt. Jag hoppas det. Hur är det med mataffärer? Känner du till några bra sådana? Ja. Det finns en fantastisk lokal marknad som säljer färska råvaror och gourmetprodukter. Färska råvaror låter ljuvligt. Jag skulle behöva lite hälsosamma snacks. De har också unika såser och pålägg som är värda att prova. Det låter jättegott. Jag ska definitivt kolla in det. Låt oss göra en dag av det. Vi kan utforska olika butiker tillsammans. Det skulle jag älska. Shopping är alltid roligare med sällskap. Precis. Vi kan göra det till ett mini-äventyr. Här är det dags att upptäcka gömda pärlor i vårt närområde. Ja. Låt oss omfamna charmen i vår gemenskap. Jag är spänd på att se vilka skatter vi kommer att hitta. Lektion 11. Förskoleupplevelsen. Min mamma pratade med förskoleläraren igår. Åh, det låter intressant. Vad sa hon? Läraren var väldigt trevlig. Hon sa att min lilla syster mår bra. Det var underbart att höra. Vilka specifika saker nämnde hon? Hon berömde min systers kreativitet under konstprojekt. Det är imponerande. Kreativitet är så viktigt i den åldern. Ja. Läraren sa att min syster älskar att rita och måla. Jag kan tänka mig det. Barn har ofta så livlig fantasi. Precis. Läraren nämnde också att hon lätt får vänner. Det är fantastiskt. Sociala färdigheter är viktiga i tidig utbildning. Jag håller med. Det är skönt att veta att hon trivs där. Frågade din mamma om några förbättringsområden? Ja, hon frågade om min systers lyssningsförmåga.
Och vad sa läraren? Läraren föreslog att hon ibland behöver påminnelser om att vara uppmärksam. Det är helt normalt för små barn. De har så mycket energi. Ja. Det verkar som att min syster är typisk i det avseendet. Vad är dina tankar om den här feedbacken? Jag tycker det är bra. Det ger oss en chans att stödja hennes utveckling. Absolut. Att uppmuntra goda lyssningsvanor kommer att gynna henne senare. Jag kommer att hjälpa henne med aktiviteter som kräver fokus. Det låter som en jättebra plan. Du kan göra det roligt också. Ja. Spel som kräver uppmärksamhet kan vara både roliga och lärorika. Barn lär sig bäst när de har roligt. Jag är glad att se henne växa och frodas på förskolan. Det är en underbar resa. Varje steg är fyllt med nya upptäckter. Här är min systers äventyr inom lärande och vänskap. Lektion 12. Prissättningsstrategier. Borde vi överväga att erbjuda rabatter på vår nya produkt? Ja, jag tror att rabatter kan locka fler kunder. Vilken typ av rabatter tror du skulle vara mest effektiva? Vi kan erbjuda mängdrabatter vid storköp. Det låter som en bra idé. Det uppmuntrar kunderna att köpa mer. Precis. Ju mer de köper, desto mer sparar det. Har vi bestämt rabattprocenten än? Jag föreslår att man börjar med en rabatt på 10-15% för större beställningar. Det verkar rimligt. Det räcker för att locka kunder utan att det skadar vår vinstmarginal. Ja. Vi måste se till att det förblir fördelaktigt för vår verksamhet också. Hur är det med säsongserbjudanden? Bör vi också ta hänsyn till dem? Definitivt. Säsongserbjudanden kan skapa brådska och öka försäljningen. Jag gillar den idén. Ett tidsbegränsat erbjudande kan uppmuntra till snabba beslut. Precis. Folk har ofta bråttom att dra nytta av bra erbjudanden. Borde vi marknadsföra dessa rabatter på sociala medier? Ja. Sociala medier är ett kraftfullt verktyg för att nå en bredare publik. Vi skulle kunna skapa iögonfallande grafik för att visa upp erbjudandena. Det skulle fånga uppmärksamhet. Visuella element är nyckeln inom marknadsföring. Borde vi också överväga e-postmarknadsföring för att informera våra befintliga kunder? Absolut. De kommer sannolikt att uppskatta exklusiva erbjudanden. Det är ett bra sätt att bygga lojalitet och hålla dem engagerade. Ja. Nöjda kunder är mer benägna att återvända och rekommendera oss. Låt oss slutföra dessa strategier och förbereda vårt marknadsföringsmaterial. Håller med. Tillsammans kan vi skapa en övertygande kampanj. Här är hur man ökar försäljningen med smarta prissättningsstrategier. Lektion 13. Frivilligarbete för fred. Jag har funderat på hur jag kan lägga min tid på olika organisationer. Det är en fantastisk idé. Hur planerar du att engagera dig?
Jag vill bidra till att uppnå världsfred på alla sätt jag kan. Det är ett beundransvärt mål. Det finns så många organisationer som fokuserar på fredsinitiativ. Ja. Jag har undersökt lokala grupper som främjar dialog och förståelse. Att delta i dialog med samhället kan skapa en positiv dominoeffekt. Precis. Jag tror att det är avgörande att förstå olika perspektiv. Har du funderat på att volontärarbeta med ungdomsprogram? Det har jag. Att lära unga människor om empati och samarbete är viktigt. Absolut. De är vår världs framtida ledare. Hur är det med dig? Är du också intresserad av att arbeta som volontär? Ja. Jag skulle gärna vilja vara med dig i den här strävan. Det låter fantastiskt. Tillsammans kan vi göra större skillnad. Jag håller med. Vi kan också motivera andra att engagera sig. Ja. Att sprida medvetenhet om fredsinitiativ är viktigt. Kanske kan vi anordna ett evenemang för att uppmuntra till deltagande i samhället. Det är en lysande idé. Vi skulle kunna hålla en workshop med fredstema. Och bjud in talare som kan dela med sig av sina erfarenheter och insikter. Ja. Personliga berättelser kan inspirera andra att agera. Jag kan hjälpa till med planering och informationsarbete inför evenemanget. Perfekt. Jag kommer att fokusera på att skapa engagerande aktiviteter för deltagarna. Tillsammans ska vi skapa ett evenemang som främjar förståelse och gemenskap. Här gäller det att göra skillnad. Ett steg i taget. Ja. Låt oss åta oss att vara förändringsagenter i vårt samhälle. Jag är exalterad över möjligheterna framöver.